47. 47. 47. Pripreme za put. Reseförberedelser. Reseförberedelser. Moraš spakirati naš kovčeg. Du måste packa vår resväska. Du måste packa vår resväska. Ne smiješ ništa zaboraviti. Du får inte glömma något. Du får inte glömma något. Trebaš veliki kofer. Du behöver en stor resväska. Du behöver en stor resväska. Ne zaboravi putovnicu. Glöm inte passet. Glöm inte passet. Ne zaboravi avionsku kartu. Glöm inte flygbiljetten. Glöm inte flygbiljetten. Ne zaboravi putne čekove. Glöm inte resecheckarna. Glöm inte resecheckarna. Ponesi kremu za sunčanje. Ta med solkräm. Ta med solkräm. Ponesi sunčane naočale. Ta med solglasögonen. Ta med solglasögonen. Ponesi šešir za sunce. Ta med solhatten. Ta med solhatten. Hoćeš li ponijeti autokartu? Vill du ta med en stadskarta? Vill du ta med en stadskarta? Hoćeš li ponijeti turistički vodič? Vill du ta med en resehandbok? Vill du ta med en resehandbok? Hoćeš li ponijeti kišobran? Vill du ta med ett paraply? Vill du ta med ett paraply? Misli na hlače, košulje, čarape. Kom ihåg byxorna, skjortorna, sockorna. Kom ihåg byxorna, skjortorna och sockorna. Misli na kravate, remene, sakoe. Kom ihåg slipsarna, bältena, kavajerna. Kom ihåg slipsarna, bältena och kavajerna. Misli na pijame, spavačice i majice. Kom ihåg pyjamasarna, nattlinnena och t-shirtarna. Kom ihåg pyjamasarna, nattlinnena och t-shirtarna. Trebaš cipele, sandale i čizme. Du behöver skor, sandaler och stövlar. Du behöver skor, sandaler och stövlar. Trebaš maramice, sapun i škarice za nokte. Du behöver näsdukar, tvål och en nagelsax. Du behöver näsdukar, tvål och en nagelsax. Trebaš češalj, četkicu za zube i pastu za zube. Du behöver en kam, en tandborste och tandkräm. Du behöver en kam, en tandborste och tandkräm.